Och välkomna tillbaka till min kanal och en ny vlogg. Idag har jag tänkt att jag ska fixa i köket. Det är ju lite kaos där inne och jag känner att jag behöver organisera lite, fixa lite fler förvaringsmöjligheter och bara få det lite, ja. Jag vill bara få mer ordning där inne än vad det är nu. Jag tänkte att jag ska åka och handla det jag behöver, men först ska jag bara kolla på internet så att det finns i lager. Det är så tråkigt när man kommer dit och så finns det inte och så. Ja. Jag har tänkt köpa den här. Och det fanns 40 stycken i lager i Helsingborg, så det är jättebra. Sen på Biltema har jag tänkt att jag ska köpa de här konsolerna. Hyllplanen är tyvärr slut i Helsingborg, så jag får köpa dem på Hornbach istället. Konsolerna vill jag fortfarande ha, men de finns. Så då åker vi till Hornbach. Jag köpte faktiskt allt jag behövde här på Hornbach. De här hyllplanen, de var mycket tyngre än vad jag trodde att de skulle vara. Så de där konsolerna på Biltema såg lite mesiga ut. Och jag skulle ju ha saker stående på hyllorna också, så det behöver jag ändå liksom kunna hålla upp en del vikt. Så jag köpte såna här Big Bauta konsoler här inne. Alltså jag känner alltid mig så dum när jag ska handla med kontanter, för jag har fått kontanter såhär, ni vet, när jag har fyllt år och sånt, och alltså man kan ju inte använda kontanter någonstans typ, och så det är alltid så att man behöver gå iväg i en liten hörna själv med de som jobbar där och sånt här, och det är alltid så jävla stelt. Så står man där i kön och så tror de som jobbar där att man är helt dum i huvudet för man inte går och ställer sig vid en sån här självskanningskassa och bara jag ska betala med kontanter. Men nu har jag gjort av med de sista kontanterna i alla fall. Jag köpte en sån här också. Det är så här Molly pluggar som man drar ut dem med. Jag har redan pluggar hemma, men jag har ingen sån. Det funkar ju om man är jätteförsiktig att så här skruva in skruvarna med en skruvdragare. Men då måste man komma lite rätt och man måste göra det typ ganska långsamt och det funkar inte alltid. Så jag köpte en sån också. Det är bra att ha. Så allting blir typ 500 någonting. Förra gången fick jag låna Rogges, för han har en sån. Men jag vill ha en själv. För att det är så himla jobbigt när man inte har verktyg själv. För då kan man inte göra någonting på egen hand. Utan då måste man hela tiden vara beroende av att någon annan ska komma och hjälpa en. Och jag hatar att ha det så. Jag vill kunna göra det själv. Så jag är så här med tiden, köper på mig lite olika verktyg så att jag kan göra grejer själv hemma. Så här ser konsolerna ut, som ni ser, de är stora. Jag tror det blir bäst, för eftersom det kommer bli så mycket tyngd. Jag vill ju liksom inte att de ska ramla ner. Jag tror det här är furu också, de här. Men hyllplanen är av furu i alla fall. Det här ser ut att vara furu också. Och jag tänker att jag ska bara sätta upp dem som de är. Jag tycker det är ganska mysigt med trä. Jag har varit lite så här trähatare innan. Men jag tycker det ger en ganska mysig känsla. Jag kommer inte ge mig på att sätta upp dem själv. Alltså det hade säkert gått bra att göra det själv. Men jag väntar tills Sebbe kommer hem så att vi verkligen kan få det rakt med vattenpasset och allt sånt här. Så att det sitter rakt. Alltså jag tror att jag har fått två olika hyllplan. Nej, alltså det är samma märke. Men de är inte samma. Det var nog därför de var så billiga. Men ni ser här, alltså på den här är det liksom en sån här fin kant. Här är det liksom bara direkt sågat. Utan någonting. Men ja, skitsamma, man kommer inte se det. Som ni kan se här nu i köket, alltså köket är katastrof. Jag har öppnat en egen affär, ser det ut som. Jag vill absolut inte ha det så här. Alltså jag tycker det ser hemskt ut. Men ja, alltså vi har inte plats i skafferien. Så just nu så är här mat på denna och massa annat skit. De här hyllorna ska ju upp här. Och så ska jag göra fint här på denna. Och brödrosten har jag tänkt ska stå på hyllan och sånt här. Så det blir lite mer ordning och reda. Sen skåpet som vi har här. Här har vi ju massa te och kaffe och boj.
allt det här ska upp på de här hyllorna. Då blir den här tom. Då ska jag flytta alla glas och sånt här som står på den här. Göra mer plats här. Så då, det här skåpet. Då ska allt, nu är här väldigt tom för alla matlådor är använda. Men annars har vi såna här glas matlådor i två rader upp hit. Som står, så att det blir helt fritt här. Och så ska hela denna hyllan bli skafferi, precis som här. Så får vi jättemycket mer plats i skåpen. Så det är min plan med hela det här projektet. Det är ett, få mer plats i våra skåp. Så vi får plats med maten. Två, jag vill få det fint här inne. Och jag har ju sagt det att jag ska renovera köket liksom. Så jag tar så här lite småsteg i taget. Eftersom vi är i så pass stort behov av mer förvaring. Så tänkte jag att då är det bäst att börja med det. Och ja, då blir det här. Plus att det kommer bli jättemycket finare med de hyllorna här. Det kommer se mycket roligare ut. Roligare. Det kommer se snyggare ut, mer hemtrevligt. Sen ska jag även sätta upp lite tavlor och sånt här. Ni får se allting senare. Men jag tänker att jag ska ta ut allting från det här kaffeteskåpet. Och börja organisera upp det. Jag har en del sånt här löste och de här förpackningarna är inte de roligaste. Jag sparar ju alltid på så här glasburkar. Det här är Hellmans majonnäs. Och det jag har gjort är att jag har spraymålat locken helt svarta. Så att det passar in bättre och sen att alla liksom kommer ha samma färg. Kolla Siri, hon är så intresserad. Jag har ju tre olika löste just nu. Så nu har jag bara satt dem i sin påse så jag ska veta vilken som är vilken. Men jag ska sätta etiketter på. För tanken är ju i framtiden att jag endast ska köpa löste. Så att jag inte använder massa onödiga påsar. Som man får med i vanligt te liksom. Och då kommer jag ju ha flera burkar. Och det är lite svårt att veta vad som är vad om det inte står någonting. Så etiketter måste jag göra. Men innan dess så ska jag bara äta lite lunch. För nu börjar jag bli jättehungrig. Här är min lunch. Alltså så gott. Vegetarisk gyros. Och jag har ju gjort en video där jag visar hur man gör det här. Så om ni har missat det så kolla på den. Nu har jag suttit här och pillat ihop lite etiketter. Jag bara gör det här i pages och så gör jag bara små ramar så att jag vet var jag ska klippa sen. Och bara gör etiketter som jag tycker liksom ser helt okej ut. Nu så ska jag bara skriva ut dem på papper som har klister på baksidan. Jag har faktiskt diskat några av såna här burkar som jag har. Jag vet faktiskt inte var de är ifrån. Jag har fått dem någon gång av Hebbe. Och de är flera år gamla. Men jag tänkte att här i så ska jag ha tepåsar. Mitt tålamod är slut. Alltså jag kan inte vänta på att sätta upp de här hyllorna. Så jag ska försöka göra det själv. Nu vet jag liksom var själva skivan ska sitta. Nu vill jag liksom bara veta hur långt in. Jag vet jävlar hur långt när de kommer. Alltså ni ser de här är jättestora. Så jag vill bara veta ungefär hur långt in jag ska sätta dem. Typ 15 in. Och sen eftersom. Så den ska ju typ hänga här på denna. Och den är ju lite längre ner. Man kan ju mäta också om man vill vara så. Jävla duktig. Vi tar 5 ner. We used to hang around town pretty late. Spent the week thinking about the next day. It was easier then. So much easier then. Or like that
time I picked you up outside of school. I said, screw my dad, I make my own rules. It was easier than, so much easier than. Take me back to those easy summer days. When we stopped at nothing, babe. Yeah, we stopped at nothing, baby. They couldn't take us, they couldn't change us. They couldn't catch us if they tried. Now we didn't care at all, by winter or spring or fall. We felt so alive. We were thriving on kisses and sunshine and mischief. Yeah, we had one of those things. Hyllorna är på plats. Alltså jag är så nöjd. Det var faktiskt inte svårt att sätta upp dem själv. Jag tänkte mer att det skulle vara jobbigt att så här försöka hålla brädan så att jag så här lättare kan mäta ut var jag ska ha den och sånt, och så att det blir rakt. Men det var faktiskt inte så svårt att göra det själv, och man kan säkert göra det på ett jättebra sätt genom att räkna och mäta upp och ha sig, men jag litar inte på mig själv. Så jag tycker om att så här måla upp och riktigt kolla så att det kommer se bra ut. Men det var inga problem att göra det själv, så det gick skitbra. Alltså jag är så nöjd. Så nöjd. Vi har ju lite allt möjligt här. Sådana här saker som man vill ha framme men som inte får plats på diskbänken. Och det är bland annat brödrosten. Men jag tänker att den ska få flytta därifrån upp hit. Jag behöver även hitta fram en förlängningssladd, för att just nu kan vi inte ha allting inkopplat samtidigt och det är så jävla större. Typ såhär, ibland dricker jag kaffe, ibland dricker jag te. Så ska man kanske använda vattenkokaren, så kaffekokaren inkopplad, och så behöver man hålla på med sladdarna fram och tillbaka och bla bla bla. Vi behöver en förlängningssladdar helt enkelt, så att vi har plats till alla apparaterna. Jag för mig att vi har här någonstans som ligger. Nej, nope. Var kan de ha tagit vägen? Jag vet att jag såg dem för inte så länge sedan. Här! Här har vi en sån med 3 stycken uttag. Det blev ju skitbra. Jag gillar liksom en sån sladdar som hänger och är överallt. Alltså jag fick sätta om mitt hår för att jag har börjat svettas så jävla mycket i min hårbotten. Det är jättekonstigt. Men jag försökte göra en så här snygg lösning med sladdarna. Jag satte en sån här liten kabellist till brödrosten. Sen här inne, här har jag försökt dölja det lite bakom den här lilla granen och kaffet. Nu ska jag bara sätta upp allting här. I got your eyes on my mind. You're like a fine bottle of wine. I crave your kiss all the time. Nu ska jag sätta upp de här 2 tavlorna på väggen. Nu är allt äntligen klart! You keep turning me on. You keep making me feel so good. So good. Nu när allt det här är färdigt, allting är uttaget ur skåpen och sånt här, så ska jag börja organisera om skåpen, flytta över lite saker och försöka göra mer plats åt matvaror. We can take it slow, make sure we do this right. Canceled all my plans to be with you tonight. Tonight. Det kommer se annorlunda ut här sen. Vi håller på att så här rensa ut alla plastmatlådor som vi har, för att de är i så dåligt skick, de är flera år gamla. Vi försöker ta bort så mycket plast som möjligt. De behövs ändå slängas alldeles strax för att de är sönder. Det håller vi på och så här fasar ut och fasar in nya. Men de här matlådorna, de här i glas, och sen så är det antingen sånt här plastlock eller trälock.
vi ska köpa glasmatlådorna och sen så har vi tänkt att vi ska köpa trälocken också. Alltså de är så dyra. För det är inte så att man bara, jag behöver en matlåda, utan man behöver jättemånga. Alltså vi har många fler sådana här nu, men nu är ju alla matlådor i kylskåpet. Så vi har nog två hela rader så här, men vi behöver fler. Det håller vi på att så här köpa. Sebbe skulle köpa någon dag och så här köpa kanske två åt gången eller någonting, för att som sagt de är ganska dyra. Och här är detta skåpet, kommer vara mer glas nu. Alltså alla våra glas står antingen här på diskbänken och ska bli diskade, eller så står de inne i vårt sovrum på vår sänggavel, eller någon annanstans i hemmet. Både jag och Sebbe är väldigt duktiga på att sätta glas på olika ställen, mest jag, och sen inte sätta tillbaks det. Då ska jag bara försöka få in allt här liksom, som ja, men det ska frivara och som har fått stå på andra ställen nu. Mystery, I don't think I ever wanna go come closer next. De här är de enda muggarna som vi har liksom så här, många av som är av samma sort. Och det behöver vi ju liksom när vi har kalas och liknande. De här vill jag gärna ha ståendes på ett ställe där de liksom inte så här, de går inte sönder. Oj. Jag försöker ändå så här rensa bort såna här saker som inte används dagligen, för att jag tycker det är onödigt att ha massa grejer som man egentligen inte använder. Men servis, det vill jag gärna ha, för att det är så bra till sådana tillfällen. Och sen så ska vi ju bland annat gifta oss nästa år, och då behöver vi lite sånt så att vi kan bjuda på kaffe och mat. Eller om vi skulle ut och äta, vi har inte bestämt oss än. De grejerna tycker jag faktiskt är värt att ha och stå i ett skåp och kanske inte användas så jättehimla ofta. Fast vi använder ändå dem ganska ofta. Bara vi har alltså kompisar över och sånt här, så behöver vi den mängden fat och muggar. Men jag känner ändå att jag har gjort ett ganska bra jobb på att typ så här rensa ut bland våra vardagssaker. För där har vi, alltså så här, precis det vi behöver plus lite till, för att vi är ganska dåliga på att diska. Om en normal människa hade behövt kanske två tallrikar, så behöver vi sex tallrikar för att vi är lite dåliga på att diska, även fast vi har en diskmaskin. Så då blir det bara så att vi inte har någonting att äta på, och så är det ingen som orkar diska, och så blir det inte så bra. Så då tycker vi om att ha mer än två. Men jag försöker rensa ut, alltså jag försöker så här gå mer mot det liksom minimalistiska, men jag vill ändå inte vara liksom helt minimalist, för att det funkar inte ihop med hur jag är som person. Jag tycker ändå om att ha saker. Men sen så vill jag inte ha för mycket, för då blir det bara stökigt. Jag försöker liksom hitta den här perfekta balansen mellan inte ha för mycket, inte ha för lite. There is a life I lead in this city. Cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow. Somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow. Jag har faktiskt varit jätteduktig och skaffat mig en sån här dusett. Alltså de senaste månaderna har jag inte tagit alla tabletter som ligger här i, utan jag har bara tagit mina minipiller. För det är så jobbigt att bara behöva plocka fram massa burkar, ta fram och ja. Så jag har bara liksom skitit i det. Men jag köpte faktiskt den här på apoteket senast jag var och hämtade ut ett recept. Så är det liksom färdigt och uppdelat. Så behöver jag bara plocka fram alla burkar och allt sånt här en gång i veckan. Jag tar ju D-vitamin bland annat, för att jag har brist på det. Vet inte om jag har det nu eller inte. Men jag hade
för några månader sedan. Och jag går liksom inte och kollar igen. Utan jag bara så här tagit D-vitamin, vilket jag inte har gjort. För att jag glömmer bort. Men ja, nu tar jag D-vitaminen i alla fall. Mitt öga rinner och det kommer in grejer som svider. Jag, förutom ögat, jag har sån sjuk huvudvärk. Så jag ska bara ta och gå och lägga mig i sängen. Dra för gardinerna, ligga i ett mörkt rum och hoppas att det går över. Jag har tagit en värktablett för ett tag sedan, men det verkar inte hjälpa. Så jag behöver gå och lägga mig. Men vi ses imorgon. Idag är jag glad. Jag har varit ganska nere på senaste tiden. Och haft en liten livskris. För att jag sökte en utbildning. Jag får alltid fråga, vad är det för utbildning? Jag kommer berätta om det i höst om jag kommer in. Men ja, jag sökte den i alla fall. Sista ansökningsdagen har redan varit för ganska länge sedan och sånt här. När man sökt in så, ja, behövde man ju då vara behörig för att läsa utbildningen. Men sen så var det även särskild behörighet. Som var 3 ämnen och sen så fick man även göra ett arbetsprov. Och för att då gå vidare till steg 2 så tog de poäng då från en särskild behörighet och poäng från urvalsprovet som man har gjort. De som då har fått högst poäng går vidare till del 2 då som är ett antagningsprov. Och det här antagningsprovet skulle äga rum i maj. Och jag har liksom så här de senaste 2 veckorna bara, okej, jag har nog inte gått vidare för att jag har inte fått någon kallelse. För att jag tänkte bara, men de är nog inte så sena med det. Idag när jag spelar in så är det i slutet av maj. Och jag trodde faktiskt inte att det skulle komma så sent. Men idag så fick jag kallelsen, så jag är så glad. Så jag ska göra det här provet, det skulle ta 3 timmar. Sen så lägger de då ihop poäng från det här provet och ens poäng från första delen. Och sen får man reda på om man kommer in eller inte i sommar. Så då ska jag behöva gå och vänta ännu en period efter detta. Hatar det. Men jag var i alla fall helt säker på att jag inte ens hade gått vidare till del 2. Så jag har haft en livskris och bara, vad fan ska jag nu göra med mitt liv? Så det har inte varit så kul. Men nu är jag glad i alla fall. Så jag tänkte att jag ska göra det här provet någon dag nu denna helgen. Så förhoppningsvis så gör jag bra ifrån mig på provet. Och kommer in och kan börja plugga i höst. Jag håller på att olja in håret för att jag höll på att rensa i lite skåp på badrummet. Så hittade jag resinolja. Som jag har köpt någon gång. Eftersom jag hittade den så tänkte jag, då kan jag lika bra använda den. Resinolja ska ju få håret att växa fortare, sägs det. Thank you.
inte funkar. Jo, för jag har gjort det. Vi köpte en 7-up. Det är ju så jävla fake, så det är faktiskt roligt. Va? För två sekunder så ska du stå sönder bilrutan. Och det är bara, men vi köpte den här. Ja. Vad var det för smak? Det är exotic Savuere cocktail. Exotic si. Si. Hur fan öppnar du den? Bra. Man öppnar på rätt håll. Man gör så. Bra, rätt håll. Och nej. Det var ju godare än vanlig 7-up. Det smakade lite mullt utan mig med kolsyra. Ja. Ja, men det var gott. Den kostade 19 spänn tror jag. Så... en 5-up på grund av priset. Ja. Så ja, nu ska vi hem. Nu ska vi hem och äta lunch. Det blev ingen Subway för vi är för mätta. Ja. Ja, men du har sagt att vi skulle till Subway. Nej. Nu vet ni. Här är min lunch. Tyvärr så fick inte de här nya plats den här omgången. För jag tycker det är lättast att köra dem i diskmaskinen. Så går lapparna av. Så slipper man hålla på och skrubba bort dem och sånt. Så vi får köra nästa maskin. Jag ska faktiskt ta och organisera det här skåpet. För som ni ser så ser det inte så bra ut. Vi hade sån här liggandes i skåpet också. Det här är till kryddburkar. Vi hade de här i vår förra lägenhet. Och lägenheten innan det. Båda de lägenheterna var ju nybyggda. Så det var ju helt nya kök. Och nya kök har ju oftast ett helt annat mått på lådor och sånt här. Än vad äldre kök har. Nu har vi ett gammalt kök. Så de här får liksom inte plats i några lådor överhuvudtaget. Så jag tänker att jag ska... jag ska lägga dem här i källaren tror jag, i någon av våra flyttlådor där. För det kan ju vara så här i framtiden att vi kan ha användning för dem igen. Om vi skulle flytta någon gång. Det är liksom bra att ha. Jag hade önskat att vi hade kunnat använda dem. Nu har vi ju alla kryddorna framme. Jag tycker inte om att ha saker framme, särskilt inte när det inte är samma burkar. Det ser så himla stökigt ut. Men ja, det finns ju liksom inget bra, annat bra ställe att ha dem på. Nu när det faktiskt är en kryddhylla. Men jag ska köpa så här förpackningar till kryddorna sen. Så att alla är samma och sätta etiketter. För jag stör mig så himla mycket att alla liksom inte ser likadana ut. Alltså, den här hyllan. Alltså det är så fult. Det ska inte vara så här. Det kommer bli bättre att se. Just nu har vi bara massa skit där för att vi inte har den någon annanstans. Det kommer bli bra till slut. Det är bara det att det tar lite tid. Jag har ju tänkt att jag ska ha min odling här sen på vinterhalvåret. Där jag ska odla i vatten. Jag sa ju det i en annan blogg också. Jag vet inte om det blir av det här i året eller om det får vänta. Och sen så tänker jag att vi ska ha någon bättre förvaring för pant. Och sånt här så att man slipper ha det sådär. Jag har en liten sån här hög i hallen just nu med saker som ska ner i vårt förråd. Den här står här bland annat. Jag har ingenstans att ha den i lägenheten liksom. Så den får jag åka ner tillsammans med dessa. Men det orkar jag inte göra just nu. Det lär väl stå här i några veckor. Det brukar vara så. Jag köpte ju den här på Naturkompaniet. Och det är en sån här vax som är till för... konken bland annat och ja, kan använda det på kläder och sånt också. Alltså jag har ju haft den här så länge. Jag fick den av min mormor och morfar tror jag. När jag gick i högstadiet. Kan ha varit när jag var 14. Och då är det ju faktiskt 10 år sedan. Alltså jag har ju använt den här så himla mycket.
Jag använder ju den till skolan. Jag har haft den när jag har rest som handbagage. Men jag har liksom aldrig gjort någonting med den. Alltså jag har aldrig tvättat den. Alltså aldrig tagit hand om den. Så såg jag, jag vet inte var jag såg det, på TikTok kanske, att man kunde impregnera, heter det. med en sån här. Så jag köpte det och tänkte att det ska jag göra med min lilla konken. Så jag tycker jag ska göra det här, man kan göra det med en hårfön. Alltså det var ju skitlätt. Det smälte ur lite som helst, kolla. Jag ska visa er här nu hur lätt det liksom smält in. Så här har jag ju lagt på ett lager. Verkligen skitlätt. Jag kanske skulle ha tvättat den innan jag gjorde det här. Men jag orkar inte tömma den. Så jag bara lägger på vaxet på skiten. Det har varit ganska dåligt väder nu i någon dag. Alltså det är typ storm, det blåser så mycket. Och så kommer det såna här riktiga skurar då och då. Och jag brukar ju ha öppet här. Men eftersom det blåser så mycket och det blåser liksom mot byggnaden. Och sen så kommer det sjukt mycket regn. Det regnar rakt in. Igår hade det till och med regnat in i, alltså in i vardagsrummet här. Jag tänkte att vi kan köra en liten update på alla mina plantor som jag odlar. Alla grönsakerna, för att alltså det känns som att det har växt jättemycket på jättekort tid nu. Att det verkligen så här har kommit igång. Tomaterna tycker jag det syns mest på. Alltså de här två har ju blivit jättestora. Jag har fått byta till såna här stora pinnar. De är ju lite mindre men de delar ju kruka. Och de två här har heller inte blivit lika stora. Sen den här zucchinin är lite så här konstig. Lite döende, lite levande. Alltså jag har jättemycket problem med bladlöss. Och bladlössen, de suger ju ut all näring. Så det är jättemånga blad som så här har dött och jag har fått klippa av några. Jag ska klippa av fler sen. Men det blir jättemycket bladlös och jag sprutar med vatten och såpa varje dag för att ta död på dem. Men de förökar sig ju jättesnabbt så det är jättesvårt att bli av med dem när de väl har kommit. Den zucchinin här var ju först. Men den har ju typ dött. Så här är en som ser lite rolig ut. Här är också en. Den är väldigt lång. Den här är ju störst. Den har jättestora blad. Och här är en massa zucchinis här inne. Det är bara de här tre vaxbönorna som har kommit upp. Här börjar det komma upp rädisor. Pak choien håller på att växa. Bönorna här har blivit mycket högre. Och de här växer på. Sen här. Spenaten växer på bra. Det där är kattgräs. Det har börjat kom upp här, det är blommor. Jag har klippt ner alla mina palettblad. Och så har jag flyttat ut dem här för jag tänker att de ska få växa till sig. Och få fin färg nu under sommaren. Det är rockula. Men sen allt annat jag satt här har fortfarande inte kommit upp. Här växer det på ganska bra. Jag har skördat ganska mycket av dessa som ni kan se. Här växer det på. Sen här har vi ju morötter här nere. Och det här är dill. Så det är så läget ser ut på balkongen. Jag vill ge er ett litet budgettips. Eller en sminkprodukt som är ett litet budgettips. Jag har faktiskt börjat använda en ny produkt till min bas. Nu när jag har brun utan sol. Så alltså det ser inte så bra ut när jag använder CC cream. Jag köpte ju den här i medium. Men det här har jag klagat på förr. Jag älskar Luna CC Cream. Men alltså deras färger är rent åt helvete. De är så rosa. Och sen är det också ett problem att de liksom inte har färger för alla hudfärger. Det är också ett väldigt stort problem. Men den här, alltså när jag tar på mig den här. Den här passar inte min brun utan sol överhuvudtaget. Den här är liksom rosa, rosa, rosa. Och det ser lite konstigt ut. Jag gick och kollade lite i mina lådor för att se om jag hade någon foundation som passar.
hudfärgen lite bättre. Och den här tycker jag faktiskt gör ett ganska bra jobb. Och jag tycker om hur den ser ut. Det här är en foundation från Wet n Wild. Det här är en dewy variant så att den här ska ge lite glow. Just den här har jag i färgen soft beige. Den här ger liksom inte det här rosa kastet över mitt ansikte. Utan jag tycker att den här passar bra ihop med liksom färgen som jag har när jag har brun utan sol. Det är ju typ den här färgen jag har på kroppen. Nu är min brun utan sol nästan helt borta. Det sitter mest här. Jag skulle egentligen lagt ny bus igår. Men så åker jag inte, så jag ska göra det ikväll istället. Så det är inte så här jättemycket kvar. Men jag tycker den här passar mycket bättre. Och som sagt, jag blir inte så här rosa i ansiktet. Utan den smälter mer ihop med min hudton. Jag tycker den håller väldigt fint under dagen. Jag tycker om hur den ser ut. Den är liksom inte så här superkakig. Typ medium täckning tycker jag. Den här har jag verkligen gillat på senaste tiden. Om det är någon av er som undrar om recept till de här pajerna så har jag lagt upp en hel video där jag visar hur jag gör. Så kolla på den i så fall. Alltså den här finnen är inte rolig. Jag ska ju busa mig idag. Och när jag gör det så gör jag alltid så att jag smörjer in hela kroppen och ansiktet. Låter det absorberas kanske 1-2 timmar innan jag lägger på brun utan solen. För annars så blir det jättefläckigt för att jag har jättetorr hy. Och sen innan jag lägger på brun utan solen också så torkar jag håret. För om håret är blött och det råkar komma på där jag har lagt brun utan solen så försvinner den. Och då blir det också fläckigt. Så det tänker jag på att göra innan jag lägger på busen. Kolla här, alltså alla lapparna har ju gått av sig själv. Behöver inte ens alltså dra av dem utan de kommer av jättelätt i diskmaskinen. Jag fick trycka in några av plastlådorna i det andra skåpet. Men de har jag tänkt att jag senare ska använda till frysen. När jag typ fryser ner ost och sånt. Så de kommer liksom inte stå i något skåp. Utan de kommer hela tiden vara i frysen. Men ja, just nu är de inte det. Så de får ligga där så länge. Tills det är dags att frysa ner ost igen. Så lite oordning. Inte helt 100% ordning och reda. Men bättre än innan i alla fall. Jag är busad, jag har fixat hår och det får faktiskt vara slutet på den här videon. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här vloggen. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video på min kanal. Hejdå!